Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Papegojan Polly. Greta och hennes familj är på besök hos mormor och morfar Gris. Hej mormor! Hej morfar! Hej mamma! Hej morfar! Hej mina älsklingar! Kom in! Vi har en överraskning! Vad då för något? Vi har köpt ett husdjur. Kan ni gissa vad det är? Dinosaur? Nej, det är inte en dinosaurie du! Kom, ska ni få se! Mormor och morfar har en papegoja som husdjur. Greta, Georg, det här är vår papegoja. Hon heter Polly. Söta Polly. Söta Polly. Wow. Jag är en duktig papegoja. Jag är en duktig papegoja. Mamma, varför härmar Polly allting mormor säger? Så gör papegojor. Titta här. Hej Polly. Hej Polly. Vilken söt papegoja. Vilken söt liten papegoja. Det är dags att dricka te. Greta, Georg, kom nu. Jag har bakat chokladkaka. Vi kommer mormor. Greta och George älskar chokladkaka. Men idag har de bråttom. De vill gå tillbaka och leka med papegojan Polly. Jag är klar! Vilka små busungar ni är. Mormor, kan vi få gå från bordet och leka med papegojan Polly? Är ni säkra på att ni inte vill ha mer kaka? Då kan ni gå nu. Hurra! George, säg någonting till Polly. George är lite blyg. Hej på dig. Hej på dig. Greta och George tycker att det är jätteroligt att leka med papegojan Polly. Jag är grisen Greta. Jag är grisen Greta. George, säg någonting. Greta och George låtsas att de är papegojor. Jag är papegojan Polly. Greta försöker komma på något annat att säga till Polly. Jag är en skrikig papegoja! Jag är en skrikig papegoja! Greta, Georg, har ni lekt med Polly? Ja, mormor. Visst är Polly en söt papegoja? Ja, mormor. Jag är en duktig papegoja. Jag skriker papegoja. Jag skriker papegoja. Men vad säger hon? Greta Gris. Greta Gris. Greta Gris. Greta Gris.